Ska vi ta ut lite luft i magen? Ja, ska vi ta ut lite luft i magen? Ska vi ta ut lite luft? Ska vi ta ut lite luft i magen? Ja. Oj, oj. Ska vi ta ut lite luft? Ska vi ta ut lite luft i magen? Härifrån. Härifrån. Ja. Kan vi göra. Ta ut den här. Kom igen. Börjar bli lite irriterad också. Vad är det för något? Hej Maja! Vad är det som står där? Aj! Okay.